Den senaste tiden har vi sett prov på ett nytt slags brott i samhället. Det är inte bara oprovocerat våld som ökar. Nu har vi också sett en oförklarlig ökning av oprovocerad vård. Jag står här utanför tunnelbanan i Liljeholmen. Och Stina, du har blivit utsatt för vård här i tunnelbanan. Kan du berätta vad som hände dig? Ja, alltså det var typ i förra månaden så helt plötsligt kommer bara värsta kärringen upp till mig och sätter plåster på mig. Och du hade inte skurit dig? Nej, jag hade inte ens en skråma. Vi har fått bekräftat att de flesta av dessa hemska dåd har utförts av en kvinna i 40-årsåldern. Polisen har tagit fram en fantombild på kvinnan. Jag befinner mig nu i Thomas Olssons trädgård i Tumba. Det värsta dådet vi råkat ut för hittills är det Thomas råkat ut för. Ja, du får berätta själv. Ja, det var min bror och jag. Vi åkte pendeltåg. Och plötsligt kom det fram en kvinna till mig och hon utförde ett akut kejsarsnitt här. Men herregud, du kan ju inte ens få barn. Nej, jag är steril. Varför gjorde hon så? Ja, jag har ingen som helst aning. Det var helt oprovocerat. Ja, jag har inte en sölmage. Akta er för denna kvinna.